här blir programledarna totalblåsta av Tobbe Trollkarl i Nyhetsmorgon i TV4. Det var på torsdagen som Tobias Blom gästade programmet och visade ett kort trick för Soraya Lavazzani och Per Skoglund. Först låter han Lavazzani blanda kortleken. Sen får hon lägga ett kort i taget med ansiktet uppåt på bordet framför sig. Samtidigt uppmanas hon att stanna till när hon tror att det är spader 7. Och när sällskapet ser efter har programledaren stannat på rätt kort. Efter tricket är båda tv-profilerna mållösa. Tobbe Trollkarl slog igenom för 18 år sedan och i höst är han aktuell med en ny föreställning.